Tja och välkomna till dagens video. Idag så ska vi prova lite gymkörkläder här ute med lammen. Team Bagge. Oj, snyggt. Och Team Packa. Du matchar ju dem, de är ju lite smutsigare men. Ja. Ja men riktigt, alltså det är såhär muscle fit. Så att den sitter ju slimmat. Och det är så jag tycker att träningskläderna ska sitta. De ska inte sitta fasigt liksom. Så den sitter riktigt, riktigt skönt. Ja, så, yes. Sen har jag lite fler outfits att visa. Lite linnen. Jag säger att man ska skaffa en sån där tight träningströja. Den där svarta fast den grå. Och jag tycker den är jättesnygg. Jag tycker att den, alltså, men den är slut i lager. Men jag tycker verkligen att han ska ha den för att han passar verkligen i mörkblått. Sjua. De är riktigt snygga. Nej men alltså på riktigt, den är skitsnygg den där. Hade jag fått önska så hade den varit mörkblå. Ja men det finns en mörkblå som jag tänkte. Ja. Då fixa. Kommer jag inte kunna hålla med om den. Så, nu ska ni få mat. Nu ska ni få lite käk, grabbarna. Får du lite havre? Oh, nice, bra ljus. Ja, men tack för att du kollade på den här videon. Ha det bra så ses vi nästa. Tja tja.